Vad? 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 Rulla. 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 Burk. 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 Ingenting. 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 Favorit. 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 Förvirra. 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 Ordbok. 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 Kvalitet. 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 Basketboll. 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 Dam. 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 Vad? Vad? Rulla. Rulla. Burk. Burk. Ingenting. Ingenting. Favorit. Favorit. Förvirra. Förvirra. Ordbok. Ordbok. Kvalitet. Kvalitet. Basketboll. Basketboll. Damm. Damm. By. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Tå. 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 Höja. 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 Höja.
Dubbel. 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 Stånd. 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 Läsa. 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 Vägg. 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 Genom. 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 Arg. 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 By. By. Ansluta sig. Ansluta sig. Tå. Tå. Höja. Höja. Dubbel. Dubbel. Stånd. Stånd. Läsa. Läsa. Vägg. Vägg. Genom. Genom. Arg. Arg. Ögonblick. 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 Flitig. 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 För. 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 Förmån. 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 Ingång. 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 Önskar. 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 Salt. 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 Djungel. Djungel. Djungel.
Ljungel. Spendera. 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 Fält. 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 Ögonblick. Ögonblick. Flitig. Flitig. För. För. Förmån. Förmån. Ingång. Ingång. Önskar. Önskar. Salt. Salt. Ljungel. Ljungel. Spendera. Spendera. Fält. Fält. Vård. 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 Tjuv. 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 Läsa. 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 Tillåta. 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 Traditionell. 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 Aldrig. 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 Cirkel. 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 Dött. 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 Krypa. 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 Kort. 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 Vård. Vård. Tjuv. Tjuv. Läsa. Läsa.
Tillåta. Tillåta. Traditionell. Traditionell. Aldrig. Aldrig. Cirkel. Cirkel. Dött. Dött. Krypa. Krypa. Kort. Kort. Farlig. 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 Tjäna. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Smärta. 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 Samla. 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 Jobb. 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 Arbete. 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 Kära. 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 Resa. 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 Farlig. Farlig. Tjäna. Tjäna. Mycket liten. Mycket liten. Skulle kunna. Skulle kunna. Smärta. Smärta. Samla. Samla. Jobb. Jobb. Arbete. Arbete. Kära. Kära. Resa. Resa. Korrekt.
korrekt, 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 endast, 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 endast. Klass, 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 växa, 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 växa. Också. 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 Gym. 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 Sick, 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 sick. Huvudstaden, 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 huvudstaden. Vetenskap, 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 vetenskap. Få, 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 få. Korrekt. Korrekt. Endast. Endast. Klass. Klass. Växa. Växa. Också. Också. Gym. Gym. Säck. Säck. Huvudstaden. Huvudstaden. Vetenskap, vetenskap, få, få, hosta, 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 hosta. Storlek, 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 storlek. Upprörd, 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 upprörd. Massa, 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 massa.
Lopp. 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 Skrika. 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 Spara. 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 Övergångsställe. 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 Datum. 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 Populär. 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 Hosta. Hosta. Storlek. Storlek. Upprörd. Upprörd. Massa. Massa. Lopp. Lopp. Skrika. Skrika. Spara. Spara. Övergångsställe. Övergångsställe. Datum. Datum. Populär. Populär. Räkna. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Tillhöra. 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 Andra. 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 Intressant. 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 Hungrig. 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 Smak. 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 Tur. Tur. Tur.
tur marknadsföra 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 betyda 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 räkna räkna glömma bort glömma bort tillhöra tillhöra andra andra intressant intressant hungrig hungrig smak smak tur tur marknadsföra marknadsföra betyda betyda grotta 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 en gång en gång en gång en gång undra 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 spricka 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 varg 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 spridning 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 snabbt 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 choklad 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 gone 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 elev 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 grotta grotta en gång undra undra
spricka, spricka, varg, varg, spridning, spridning, snabbt, snabbt, choklad, choklad, garn, garn, elev, elev, skatt, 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 dela med sig, dela med sig, dela med sig, dela med sig, förvänta, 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 bättre, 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 bättre. Reparera, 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 därför att, därför att, därför att, därför att. Förstå, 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 förlåta, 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 förlåta. Cirkus, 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 cirkus. Elfte, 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 elfte. Skatt, skatt, dela med sig, förvänta, förvänta, bättre, bättre. Reparera, reparera, därför att, förstå, förstå, förlåta, förlåta. Cirkus, cirkus, elfte, elfte, ingenjör,
Ingenjör. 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 Mellan. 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 Skapa. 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 Utbyta. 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 Under. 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 Slät. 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 Kattunge. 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 Nervös. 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 Passera. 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 Duktig. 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 Ingenjör. Ingenjör. Mellan. Mellan. Skapa. Skapa. Utbyta. Utbyta. Under. Under. Slät. Slät. Kattunge. Kattunge. Nervös. Nervös. Passera. Passera. Duktig. Duktig. Blockera. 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 Halv. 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 Även. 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 Nysa. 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 Nysa.
linje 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 hårkan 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 schema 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 fasten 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 krona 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 känna till känna till känna till känna till blockera blockera halv halv även även nysa nysa linje linje hårkan hårkan schema schema fasten fasten krona krona känna till känna till ung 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 granne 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 huvudvärk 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 uppskatta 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 spika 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 inuti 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 feber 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 skaffa sig skaffa sig skaffa sig
Skaffa sig. Perfekt. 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 Känd. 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 Ung. Ung. Granne. Granne. Huvudvärk. Huvudvärk. Uppskatta. Uppskatta. Spika. Spika. Inuti. Inuti. Feber. Feber. Skaffa sig. Skaffa sig. Perfekt. Perfekt. Känd. Känd. Tidigt. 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 Lägga. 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 Kommer. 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 Vandring. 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 Skörda. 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 Åttonde. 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 Kinesisk. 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 Hav. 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 Olja. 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 Säga. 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 Tidigt. Tidigt. Lägga. Lägga. Kommer. Kommer.
Vandring. Vandring. Skörda. Skörda. Åttonde. Åttonde. Kinesisk. Kinesisk. Hav. Hav. Olja. Olja. Säga. Säga. Motsatt. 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 Ljus. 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 Sinne. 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 Ytterligare. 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 Historia. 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 Garderob. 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 Viktig. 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 Fack. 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 Komisk. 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 Mening. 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 Motsatt. Motsatt. Ljus. Ljus. Sinne. Sinne. Ytterligare. Ytterligare. Historia. Historia. Garderob. Garderob. Viktig. Viktig. Fack. Fack. Komisk. Komisk. Mening. Mening. Dra.
dra, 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 form, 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 form. Insekt, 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 insekt. Rusa, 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 rusa. Mot, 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 mot. Fyra, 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 fyra. Måste, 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 måste. Stad, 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 stad. Fred, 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 fred. Kapten, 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 kapten. Dra, dra. Form, form. Insekt, insekt. Rusa, rusa. Mot, mot. Fyra, fyra. Måste, måste. Stad, stad. Fred, fred. Kapten, kapten. Detta, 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 detta. Gåva, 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 gåva. Rik, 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 rik. Försäljning, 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 försäljning.
Först. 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 Hammare. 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 Liv. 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 Här. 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 Lim. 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 Funde. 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 Detta. Detta. Gåva. Gåva. Rik. Rik. Försäljning. Försäljning. Först. Först. Hammare. Hammare. Liv. Liv. Här. Här. Lim. Lim. Funde. Funde. Önskan. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Makt. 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 Ö. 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 Ge. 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 Vilja. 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 Några. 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 Spindel. Spindel. Spindel.
Spindel. Ignorera. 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 Lugna. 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 Önskan. Önskan. Delta i. Delta i. Makt. Makt. Ö. Ö. Ge. Ge. Vilja. Vilja. Några. Några. Spindel. Spindel. Ignorera. Ignorera. Lugna. Lugna. Maj. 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 Dubbelt. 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 Förklara. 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 Olycka. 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 Rädd. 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 Något. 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 Mål. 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 Sylt. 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 Hata. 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 Himmel. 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 Maj. Maj. Dubbelt. Dubbelt. Förklara. Förklara.
Olycka. Olycka. Rädd. Rädd. Något. Något. Mål. Mål. Sylt. Sylt. Hata. Hata. Himmel. Himmel. Förtroende. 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 Tillsammans. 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 Hantera. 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 Potatis. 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 Gräs. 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 Fortsätta. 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 Grov. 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 Skillnad. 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 Egen. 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 Privat. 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 Förtroende. Förtroende. Tillsammans. Tillsammans. Hantera. Hantera. Potatis. Potatis. Gräs. Gräs. Fortsätta. Fortsätta. Grov. Grov. Skillnad. Skillnad. Egen. Egen. Privat. Privat. Tung.
Tung. Tung. Tung. Skala. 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 Vägra. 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 Tråkig. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Högljudd. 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 Som. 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 Kust. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Sjätte. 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 Tung. Tung. Skala. Skala. Vägra. Vägra. Tråkig. Tråkig. I alla fall. I alla fall. Högljudd. Högljudd. Som. Som. Kust. Kust. Bortsett från. Bortsett från. Sjätte. Sjätte. Tvätt. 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 Fly. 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 Baseball. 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 Sopa. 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 Sopa.
Värdefulla. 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 Utan. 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 Allmän. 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 Glans. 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 Riva. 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 Hylla. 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 Fly. Fly. Baseball. Baseball. Sopa. Sopa. Värdefulla. Värdefulla. Utan. Utan. Allmän. Allmän. Glans. Glans. Riva. Riva. Hylla. Hylla. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Bli. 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 Fjärdedel. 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 Förlåtelse. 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 Dinosaurie. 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 Dölj. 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 Repa. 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 Ängel. Ängel. Ängel.
Ängel. Mörk. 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 Tryck. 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 Vem som helst. Vem som helst. Bli. Bli. Fjärdedel. Fjärdedel. Förlåtelse. Förlåtelse. Dinosaurie. Dinosaurie. Dölj. Dölj. Repa. Repa. Ängel. Ängel. Mörk. Mörk. Tryck. Tryck. Kopia. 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 Behöver. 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 Olika. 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 Skjuta. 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 Svår. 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 Mitten. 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 Rädsla. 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 Låt. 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 Ärliga. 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 Begränsa. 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 Kopia. Kopia. Behöver. Behöver. Olika. Olika.
Skjuta. Skjuta. Svår. Svår. Mitten. Mitten. Rädsla. Rädsla. Låt. Låt. Ärliga. Ärliga. Begränsa. Begränsa. Bit. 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 Sjukhus. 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 Magont. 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 Metall. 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 Tal. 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 Sitta. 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 Tunga. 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 Både. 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 Sjö. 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 Pengar. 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 Bit. Bit. Sjukhus. Sjukhus. Magont. Magont. Metall. Metall. Tal. Tal. Sitta. Sitta. Tunga. Tunga. Både. Både. Sjö. Sjö. Pengar. Pengar. Bad.
Bad. Bad. Bad. Århundrade. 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 Ambulans. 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 Annorlunda. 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 Antingen. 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 Följ. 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 Kram. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Trött. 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 Dikt. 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 Bad. Bad. Århundrade. Århundrade. Ambulans. Ambulans. Annorlunda. Annorlunda. Antingen. Antingen. Följ. Följ. Kram. Kram. Lägga märke till. Lägga märke till. Trött. Trött. Dikt. Dikt. Eftersom. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Utanför. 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 Utländsk. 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 Utländsk.
Helikopter. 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 Steg. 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 Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Bygga. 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 Fel. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Eftersom. Eftersom. Handla om. Handla om. Utanför. Utanför. Utländsk. Utländsk. Helikopter. Helikopter. Steg. Steg. Om inte att göra. Om inte att göra. Bygga. Bygga. Fel. Fel. Hålla med. Hålla med. Sova. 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 Fröken. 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 Korkad. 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 Examen. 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 Offentlig. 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 Föredra. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Perupert. Perupert. Perupert.
Perubat. Annan. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Sova. Sova. Fröken. Fröken. Korkad. Korkad. Examen. Examen. Offentlig. Offentlig. Föredra. Föredra. Stiga på. Stiga på. Perubat. Perubat. Annan. Annan. Ha kvar. Ha kvar. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Sätt. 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 Plocka. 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 Införa. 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 Tillräckligt. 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 Jordnöt. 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 Klart. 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 Fruktansvärd. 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 Trubbig. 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 Segla. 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 Ha sönder. Ha sönder. Sätt. Sätt. Plocka. Plocka.
Införa. Införa. Tillräckligt. Tillräckligt. Jordnöt. Jordnöt. Klart. Klart. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Trubbig. Trubbig. Segla. Segla. Blyg. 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 Argumentera. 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 Företag. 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 Tro. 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 Ämne. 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 Språk. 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 Varje. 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 Någonstans. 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 Ofta. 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 Bakom. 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 Blyg. Blyg. Argumentera. Argumentera. Företag. Företag. Tro. Tro. Ämne. Ämne. Språk. Språk. Varje. Varje. Någonstans. Någonstans. Ofta. Ofta. Bakom. Bakom. Hoppa.
Hoppa. Hoppa. Hoppa. Badrum. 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 Generad. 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 Så. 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 Kasta. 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 Klaga. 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 Om. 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 Golv. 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 Vissa. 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 Tidning. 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 Hoppa. Hoppa. Badrum. Badrum. Generad. Generad. Så. Så. Kasta. Kasta. Klaga. Klaga. Om. Om. Golv. Golv. Vissa. Vissa. Tidning. Tidning. Omfattande. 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 Högskola. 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 Lära. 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 Välja. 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 Välja.
Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Tallrik. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Låna. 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 Lyssna. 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 Sur. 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 Omfattande. Omfattande. Högskola. Högskola. Lära. Lära. Välja. Välja. Spela in. Spela in. Tallrik. Tallrik. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Låna. Låna. Lyssna. Lyssna. Sur. Sur. Bubbla. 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 Skylt. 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 Användbar. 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 Dator. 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 Mäta. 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 Vänta. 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 Återställa. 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 Postkontor. Postkontor. Postkontor.
Postkontor. Kontanter. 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 Dåtid. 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 Bubbla. Bubbla. Skylt. Skylt. Användbar. Användbar. Dator. Dator. Mäta. Mäta. Vänta. Vänta. Återställa. Återställa. Postkontor. Postkontor. Kontanter. Kontanter. Dåtid. Dåtid. Redan. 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 Vänlig. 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 Mest. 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 Mod. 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 Näsduk. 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 Ovan. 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 Nämna. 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 Hitta. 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 Skall. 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 Packa. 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 Redan. Redan. Vänlig. Vänlig. Mest. Mest.
Mod. Mod. Näsduk. Näsduk. Ovan. Ovan. Nämna. Nämna. Hitta. Hitta. Skall. Skall. Packa. Packa. Runt. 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 V. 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 Trevlig. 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 Billig. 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 Problem. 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 Höra. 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 Bredvid. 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 Rörelse. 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 Flytta. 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 Vaken. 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 Runt. Runt. V. V. Trevlig. Trevlig. Billig. Billig. Problem. Problem. Höra. Höra. Bredvid. Bredvid. Rörelse. Rörelse. Flytta. Flytta. Vaken. Vaken. Verka.
Verka. Verka. Verka. Solig. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Par. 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 Orsak. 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 Vår. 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 Bra. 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 Blåsa. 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 Fjärde. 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 Mars. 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 Verka. Verka. Solig. Solig. Dela upp. Dela upp. Par. Par. Orsak. Orsak. Vår. Vår. Bra. Bra. Blåsa. Blåsa. Fjärde. Fjärde. Mars. Mars. Respekt. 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 Medicin. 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 Slips. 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 Svänga. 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 Svänga.
Bita. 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 Stå. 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 Palats. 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 Rymden. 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 Semester. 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 Öva. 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 Respekt. Respekt. Medicin. Medicin. Slips. Slips. Svänga. Svänga. Bita. Bita. Stå. Stå. Palats. Palats. Rymden. Rymden. Semester. Semester. Öva. Öva. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Utsökt. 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 Bland. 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 Tandkräm. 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 Tillförsel. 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 Högt. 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 Skynda. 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 Ljuv. Ljuv. Ljuv.
ljuv, uttrycka, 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 mirakel, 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 gifta sig, gifta sig, utsökt, utsökt, bland, bland, tandkräm, tandkräm, tillförsel, tillförsel, högt, högt, skynda, skynda, ljuv, ljuv, uttrycka, uttrycka, mirakel, mirakel, kök, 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 konstig, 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 tabell, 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 låta, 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 berättelse, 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 fixera, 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 lyckönskan, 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 strand, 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 sådan, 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 innehålla, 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 kök, kök, konstig, konstig, tabell, tabell,
låta låta berättelse berättelse fixera fixera lyckönskan lyckönskan strand strand sådan sådan innehålla innehålla bära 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 bekväm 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 yr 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 reste sig reste sig reste sig reste sig matvaror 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 snälla du snälla du snälla du snälla du flera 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 unge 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 försiktig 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 blod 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 bära bära bekväm bekväm yr yr reste sig reste sig matvaror matvaror snälla du flera flera unge unge försiktig försiktig blod blod film
Film. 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 Strejk. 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 Excitera. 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 Paraply. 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 Fylla. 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 Galen. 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 Jord. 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 Bild. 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 Sten. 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 Ganska. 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 Film. Film. Strejk. Strejk. Excitera. Excitera. Paraply. Paraply. Fylla. Fylla. Galen. Galen. Jord. Jord. Bild. Bild. Sten. Sten. Ganska. Ganska. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ingen. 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 Varför? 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 Föra. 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 Föra.
Tyst. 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 Dessa. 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 Vana. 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 Tur. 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 Klättra. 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 Ont. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ingen. Ingen. Varför? Varför? Föra. Föra. Tyst. Tyst. Dessa. Dessa. Vana. Vana. Tur. Tur. Klättra. Klättra. Ont. Ont. Teater. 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 Oförskämd. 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 Fortfarande. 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 Dagligen. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Slott. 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 Publik. Publik. Publik.
Publik. Pris. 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 Se. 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 Teater. Teater. Oförskämd. Oförskämd. Fortfarande. Fortfarande. Dagligen. Dagligen. Tecknad serie. Tecknad serie. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Slott. Slott. Publik. Publik. Pris. Pris. Se. Se. Dålig. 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 Maskin. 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 Ensam. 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 Äventyr. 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 Någonsin. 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 En. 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 Universitet. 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 Tror. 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 Snart. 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 Klot. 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 Dålig. Dålig. Maskin. Maskin. Ensam. Ensam.
Äventyr. Äventyr. Någonsin. Någonsin. En. Universitet. Universitet. Tror. Tror. Snart. Snart. Klot. Klot.